Bismillahi rahman rahim. Assalamu alaikum. Det här är Muallim Yusuf som talar och det är dags att gå igenom berättelsen kapitel 7, Cool English 2, sidan 38-39. Den här sidan du ser här framme, framför dig är 39. Och den här berättelsen heter At the Circus, som betyder på cirkusen. Och jag kommer läsa och översätta först och sen kommer jag testa dig. Då kör vi. A story. En berättelse. At the circus. På cirkusen. The giraffe and the monkey are cold. Giraffen och apan är kalla, alltså fryser. Säger hon izzy, wizzy, hot, hot, hot. Izzy, wizzy, fire in the pot. Som betyder ungefär izzy, wizzy, varmt, varmt, varmt. Izzy, wizzy, eld i kastrullen. Och så blir det lite magi här. Så säger hon, look, now they are happy. Titta, nu är de glada. The polar bear is hot. Isbjörnen är varm. Izzy, wizzy, go, go, go. Izzy, wizzy, snow, snow, snow. Izzy, wizzy, gå, gå, gå. Izzy, wizzy, snö, snö, snö. Och så blir han kall. Inga problem där. Säger den här elaka mannen, jump! Som betyder hoppa. Look at the lion. Titta på lejonet. Så vet jag att någon är... Nej, look at the lion. Titta på lejonet. Jump, jump. Hoppa, hoppa. The poor lion. Stackars lejonet. I've got an idea. Jag har en idé. Izzy, wizzy, hey, hey, hey. Izzy, wizzy, fire, go away. Izzy, wizzy, hey, hey, hey. Izzy, wizzy, eld. Stick iväg. Och sen så ska det egentligen vara två stycken klistermärken här som avslutar berättelsen. Och jag kommer inte riktigt ihåg. Jo, så här är det. De släcker elden och cirkusdirektören blir jättearg. Och säger, I'll get you. Jag ska fånga dig. Och då säger de, run lion, run. Som betyder, spring lejonet, spring. Bra. Ska jag testa dig på den här? Jag ska bara hitta rätt inställning. Lite större. Sådär. Vart står det? Isbjörnen är varm. Där. The polar bear is hot. Vart står det? Giraffen och apan fryser. That the giraffe and the monkey are cold. Vart står det? Izzy, wizzy, snö, snö, snö. Där. Izzy, wizzy, snow, snow, snow. Vart står det? Titta! Nu är de glada. Här. Look. Now they are happy. Vart står det? Izzy, wizzy, varmt, varmt, varmt. Där. Izzy, wizzy, hot, hot, hot. Tar vi nästa sida. Vart står det? Eld, gå iväg. Eller eld, försvinn. Där. Fire, go away. Vart står det? Titta på lejonet. Där. Look at the lion. Vart står det? Hoppa, hoppa. Där. Jump, jump. Vart står det? Jag har en idé. Där. I've
got an idea. Och vad står det? Stackars lejonet. Där. The poor lion. Bra, det var allt för den här gången. Tack och hej. Lever pastej.